För mig har Centerpartiet alltid varit en central del av mitt liv. Och jag är stolt att vi skapade en allians för Sverige. Vi badade ju inte badtunna. Det är någonting som journalisterna har velat påstå. Utan Fredrik, jag, Lars och Göran, vi satte oss ner och samtalade om vad vi ville göra för politik. Och sen blev jag helt plötsligt näringsminister. Och visst, jag har några dåliga samveten på mina axlar. Jag tänker på Vattenfall och Postnord. Men jag har också många fina grejer. Nu vill jag att hela Sverige ska få leva. Och det får Annie ordna.